God morgon på er. Jag och Mogge sitter i bilen på vägen hem faktiskt efter några dagars medverkan i Perch Fight 2023. Och representanter för Team Okuma. Vi har haft en fantastiskt rolig tid och träffat branschkollegor och taggade sportfiskare och tävlat och gett järnet. Produktionen kommer ni kunna se i vår på YouTube. Det vore inte en högprestationssport om vi inte får lugna ner nerverna och jogga ner lite grann. Och vi har faktiskt både Mogges stora Okuma-båt med och den lilla Okuma-båten med. På släpen nu har vi lilla Okuma-båten och för att jogga ner så har vi hittat en liten pöl som ska hålla stora abborre. Så häng med under dagen på lite härligt abborrfiske. Ja, idag ska vi ut och fiska abborre på ett vatten som vi under en av vilodagarna, eller rättare sagt när vi var här och rekade, så fick vi en dag över. Vi var tillåtna att reka en dag per vatten. Så hade vi tänkt fiska här, men då hade vi bara med min stora båt och då kom vi inte i. Så det ett satt sig fast. Vi tänker att här borde det finnas finborre. Så nu när vi har en lite mindre Okuma-båten med oss så ger vi oss på det här. Vi får se om vi har rätt eller fel, men förhoppningen är stora. Superfin dag. Jag menar, det är fiske. Det kan inte gå fel. Mogge, första fisken. Ja, passa på. Jonte håller på att tackla upp sitt sista spö här och då har jag bara några korta kast i näckrosbältet. Det finns ju abborre. Det är en sak som är säker. Lite vacker fisk från en skogssjö. Kul. Bra start. Det här kan nog bli förhoppningsvis en kul dag på sjön. Då är jag också redo. Mogge har redan dragit sitt 50 kast och faktiskt första abborren för dagen i sjön. Sjön är som sagt, den är jätteliten. Så vi kommer förmodligen hinna fiska av mestadels av den. Men vi tänkte bara glida runt vasskanterna. Ja, bara kasta lite och få lite feeling. Jag har loggningen på Humminbird. Så vi bygger en egen karta över sjön med AutoChart-liven. Och sen så kanske vi snurrar runt lite i mitten av sjön. Ganska, inte så jätteklart vatten. Lite humus, brunfärgat vatten. Mycket vegetation, mycket gräs och mycket vass. Lite lågt vatten idag. Men det här ska bli jäkligt spännande. Så då, vi hann inte så många meter faktiskt. På en begsbratt från Rappala. Ska se, ett litet bete. Det är alltid svårt att veta vad man ska börja med. Men det här är för mig ett go-to-bete, ett sökbete. Nej, men alltså det är ett bete som man kan fiska rätt fort. Som märks, syns, hörs i vattnet. Rätt fin kondis på den. Vacker fisk. Ser nästan ut som att den här har varit krokad tidigare. Hade en liten skada där. Vi kanske inte är själva i hemliga sjön. Vi kanske inte är först här, eller det är man sällan, även om man vill tro det. Men kul i alla fall. Vilken start på dagen. Solen skiner. Det är platt vatten. Lite krus ute på. Och det är fantastiskt. Alltså det här är riktigt skönt. Det kanske låter jättekonstigt. Jag har personligen varit ute och fiskat jättemånga dagar. Dag efter dag. Både gädda, abborre. Men jag är lika nöjd idag och helt klart. Ja. Mogge stekhet. Ja, det är ett stycken efter här. Jag stod och kollade på dem. Hade först en liten försiktig stöt. Och så pausade jag betet och så kom den här som ett skott underifrån och klippte den. Och den var inte ensam, det var flera stycken. Och det är ju inte så ovanligt med abborren. Så att det gäller liksom att vara lite i stöten när fisken är i stöten. Så att vi krokar loss den här och fortsätter lite snabbt. För alltså, de är igång här. Ja, Mogge står för de lite större och jag står för de lite mindre. Det verkar vara otroliga mängder abborre i alla fall i sjön. Både jag kastar lite utåt och Mogge efter vasskanterna. De stora verkar ha kommit mer efter vasskanten faktiskt.
Byter du bete, Jonte? Jajamän. Jag har jag vet inte, fick feeling. Jag tänkte köra ett mer slimmat crankbait som är balsabaserat från Rapala. Det är Odds Garage-serien, eller Odds Garage. Det är Tiny heter han. Och sen har vi Odds Garage Slim som jag tror att jag har några med mig. Kanske kasta på moggen. Men riktigt schysst bete. Som sagt, mer slimmad profil på sidorna och schysst gång. Lättkastat, långa kast och täcker mycket vatten och ja, det är enkelt att fiska det och förhoppningsvis enkelt att fånga abborre på det också. Har du den? Ja. Härligt! Ja, vi hittat ett litet område. Lite annorlunda bottenstruktur. Det är lite sten och det är lite stockar och stenar. Och Odds Garage och Odds Tiny som Jonte satte på är två beten som utvecklade av Odds Defo Bass-proffset. Där är borren. Men jag ska visa det som är speciellt med det här betet. Den här runda skeden. Det är gjort för att studsa mot bråte helt enkelt. Stock och sten, en mer square bill eller annan form på skeden gör att den fastnar lättare. Den här studsar emot och den kommer liksom ner så och parerar mot stock och sten. Så att det är ett jättebra bete att studsa mot struktur helt enkelt. Och fånga abborre på. Lite stenparti där inne. Betet studsar i botten några gånger och sen. Det är synd att klaga. Ja, det här är fantastiskt. Det hugger i varannat kast, solen. Alltså det är höst men det är ändå varmt. Vad är det? Vad fan är masken? Du har vatten på linsen. Måste fixa det här. Vilken dag. Med mängden abborre och coola hugg och vädret. Ja, då blir det enkelt att njuta, skratta och vara glad. Förmiddagen var mer än vad vi väntat oss. Men det är också tjusningen i nya vatten. När det stämmer. Eftermiddagen och kvällen smög sig sakta på. Och var det nu vi skulle hitta de större abborrarna? Häng med i nästa avsnitt så får ni veta.